Till det är en person som har förnyat sitt parti. Hon har byggt ett rödgrönt regeringsalternativ. Hon är, tycker jag, i den moderna svenska historien den mest erfarna personen som aspirerar på det här ämbetet. Jag ger er Sveriges nästa statsminister, tillika den första kvinnliga statsministern, Mona Sahlin. Härligt! Vet ni vad? Om 6 dagar och 3 timmar och 17 minuter så kan Sverige ha fått sin första rödgröna regering, och den vill jag leda. Och då är det verkligen så. Vi 3 partier, vi vill inte bara byta regering. Vi vill verkligen byta färdriktning på vart ska Sverige gå. Vilket Sverige vill vi leva i? Vilket Sverige vill vi att våra barn ska växa upp i? Vilket Sverige vill vi ska vara det som är det verkliga föregångslandet i Europa? Jag vet vilket Sverige jag vill se. Och det är ett Sverige som bygger på ett ord som jag tycker sammanfattar varför jag är socialdemokrat mer än någonting annat. Och det är följande. Det är jämlikhet. Och det är följande mening som är den vackraste meningen jag vet. Och där kommer ni aldrig höra Fredrik Reinfeldt säga. Det är följande mening. Av var och en efter förmåga. Och så åt var och en efter behov. Så ska Sveriges politik bygga. Och då kan man ju fundera vad det verkligen betyder. Den här valrörelsen har präglats av vad jag har börjat kalla de här små procentfrågorna. Nämligen den procent som vi rödgröna vill ska betala mer i fastighetsskatt, de som bor i de allra dyraste husen. Eller den procent eller dryga procent som använder RUT-avdraget. Eller de få personer som vi tycker ska betala skatt för att de är så förmögna. Är det de frågorna som avgör vilket Sverige vi kommer att få? Eller är det följande? Nu drivs politiken av en enda tes. Sänk skatten mest för de som har det bäst. Sänk skatten mer för de som just nu har jobb. Säg att drivkraften för oss som är friska och starka, det är tydligen. Får vi mer i plånboken, då jobbar vi mer. Men drivkraften för de som har jobbat, nämligen pensionärerna. Eller drivkraften för de som har jobbat så hårt att de har slitit ut sig. Eller drivkraften för de som har förlorat sitt jobb. Det är tydligen den motsatta. De ska få det sämre och tuffare för att de ska jobba mer. Jag vägrar dela in folk i vilka som är samhällsbärande och vilka som är tärande. Vilka som är lönsamma och vilka som är olönsamma. Vilka som har jobb eller, som Reinfeldt säger, de som inte jobbar. Jag vill se en politik där vi säger så här. Om jag inser att om jag får större frihet på någon annans bekostnad så har inte Sverige blivit rikare. Då har inte framtiden blivit tryggare. Det enda som har hänt är att klyftorna i samhället har ökat. Vi vill någonting annat. Vi vill bygga Sverige på att alla människor har en chans och alltid en chans till. Och varje liten hundralapp i plånboken som vi som har jobb ska få på bekostnad av att de sköraste och sjukaste ska kastas ut ur sjukförsäkringen. Det är inte det jämlikhetens, möjligheternas Sverige som vi vill bygga. Vi vill någonting annorlunda, och då krävs det en ny regering den 19 september. Den vill vi leda. Jag vill dessutom berätta för er vilka siffror som jag tycker det här valet borde handla om. Och det började för mig med en diskussion med en kille som var så upprörd över att han tyckte att han betalade så mycket i skatt. Och han tjänade som genomsnittet i Sverige ungefär 26 000 i månaden. Då betalar man ungefär 70 000 om året i skatt. Han var så upprörd. Jag tror han delade då i alla fall. Det är också Fredrik Reinfeldt verkar säga. Det stora kriget ska föras mot skatten.
istället för mot orättvisor eller mot ojämlikhet. Den här killen tog jag fram följande siffror åt. Och det här är vackert. 83 000 kronor på ett år kostar det att gå i grundskolan. Ni märker redan där så fick den här killen som hade två barn tillbaka mer än vad han betalar i skatt på ett helt år. 92 000 kronor per år kostar att gå på gymnasiet. 80 000 kronor, en höftledsoperation. 50 000 kronor, ett kejsarsnitt. Eller en plats i särskilt boende åt gamla mamma eller pappa. 530 000 kronor per år. Hur vill ni att vi betalar det här? Vill vi att vi betalar det själva med en privat försäkring? För varje gång vi sänker en skatt så blir det mindre till välfärden. Varje skattesänkning har ett pris. Vill ni att vi betalar det tillsammans? Över partigränser, höll jag på att säga, men över åldersgränser, mellan generationer, att vi faktiskt bär varandra. Det är ju det som samhällsbygget Sverige egentligen handlar om. Om det blir en rödgrön regering, då kommer vi att ta bort den möjlighet som man nu har öppnat, där man gör privata försäkringspatienter möjliga att få gå före i kön på offentligt finansierade sjukhus. Vinner vi valet tar vi bort det. Vård ska ges efter behov, aldrig någonting annat. Det andra exemplet jag vill ge, det handlar om ungdomarna och arbetslösheten. Får jag be er här som känner en ung som inte har jobb, eller själv är ung och inte har jobb, kan ni räcka upp handen? Ja. Enligt statsministern så är ni en synvilla, för ni finns inte. Ungdomsarbetslösheten finns, och vi inte bara ser den, vi vill göra någonting åt den. Vi har ett ordentligt konkret program för hur man kan till exempel ta bort arbetsgivaravgiften helt för den som anställer en arbetslös ung. Hur den tredjedel av de arbetslösa unga som inte har en gymnasieexamen måste kunna få det omedelbart. Hur man måste kunna plugga upp sina betyg på komvux om man hade det tufft och jobbigt under gymnasieåren. Och inte minst, ta bort aktivitetsförbudet som regeringen har lagt på Arbetsförmedlingen. De får inte ge en aktiv insats åt de unga de första 100 dagarna. Vinner vi valet tar vi bort det. Och vet ni vad? Det finns en grupp på sådär drygt 20 personer som jag vill ska ha aktivitetsförbud från den 20 september. Och ni kan gissa vilka det är. Det här valet är verkligen, som Stellan Skarsgård också sa igår, ett ödesval i verklig mening. Det finns beslut som nu fattas om utförsäljningar, som om det görs så är det borta. Det går inte att vrida klockan tillbaka. Vi vill någonting annat. Vi vill bygga på jobb och utveckling och välfärd och på jämlikhetens grund. Men vi vill också någonting annat, och jag vill sluta med det. Det finns saker som är större än vad grälet i politiken ibland är. Och det är människovärdet. Att alla människor, oavsett vem vi är, oavsett var vi är födda, oavsett vilken hudfärg vi har, så har vi samma värde. Alla partier i Sveriges riksdag är demokrater, varenda en av dem. Men ett parti vill in i riksdagen som står för någonting helt annat. Som sätter människor mot varann och vill peka ut en grupp och säga att det är deras fel att problemen växer i samhället. Så ökar rasismen och främlingsfientligheten. Därför är mitt besked: om jag blir statsminister så kommer jag aldrig göra Sverige beroende av att samarbeta med Sverigedemokraterna. Aldrig. Om det handlar valet. Tack ska ni ha. Håll i den applåden, det är härligt det här. Kom igen!
En riktig supervarm applåd. Och jag tar ett steg ner för allas skull. Som ni ser nu så smiter Maria Wetterstrand iväg. Ge henne en jätteskön applåd när hon går nu. Det är nämligen så här att det här är på goda grunder och med all rätt väldigt upptagna personer. Så Maria ska iväg och det är lite tågincidenter i Sverige idag annat som ni vet. Så att de är tvungna att börja gå, hon måste börja gå till tåget och det är mediaförfrågningar. Så vi tackar Maria med applåden och vi har kvar, jag kör en till, det är härligt. Men jag har några korta viktiga frågor här som vi måste ta också, Mona och Lars. Det är okej, va? Jag tänkte att vi börjar med följande. Nu är vi ju väldigt många här, vilket är jättehärligt. Och ibland så hör man i diskussioner bland kompisar och när man tittar på tv och i tidningar att det är ju inte så stor skillnad, det spelar ju ingen roll. Och när vi ska ta hem det här valet ihop, då krävs det ju att man pratar med sina kompisar, att ni gör det efter det här mötet. Och när ni möter den där fikakamraten som säger att nej men jag vet inte hur jag ska rösta, det verkar inte vara så stor skillnad. Vad ska de säga då, Mona och Lars? Vad är den stora skiljelinjen i det här valet? Varför är det verkligen det här ödesvalet som Stellan Skarsgård pratade om igår? Ge oss ett bra tips. Har Sverige blivit rikare eller fått fler jobb för att den rikaste procenten har fått mer skattesänkningar än vad 25% av befolkningen har fått tillsammans? Har Sverige blivit rikare för det? Nej, ni har rätt. Det är ett av ödesvalen. Vad är det för drivkrafter som gör att vi istället borde säga låt oss investera gemensamt i det som bygger Sverige starkt för framtiden? Vill ni ha investeringsstöd så att det byggs hyresrätter åt ungdomar? Rösta rödgrönt. Vill ni ha bort stupstocken i sjukförsäkringen? Vill ni ha väg tillbaka för de som nu har blivit utförsäkrade? Rösta rödgrönt. Vill ni ta bort pensionärsskatten och se till att det blir lika skatt oavsett om man jobbar eller har jobbat? Rösta rödgrönt. Vill ni bli av med rutavdraget och istället få fler timmar i hemtjänster för våra äldre? Rösta rödgrönt. Så här kan jag hålla på i några timmar. Det finns många skillnader. Man får passa sig här för det låter som Fredrik Reinfeldt i högtalarna. Det finns de som påstår att det inte är några stora skillnader mellan regeringsalternativen. Men de som säger så, de har inte läst på, de har inte förstått. Därför att de stora skillnaderna, de ligger just i synsättet. Hur ska vi organisera och finansiera välfärd för alla? Det är där den stora skillnaden finns. Och då säger vi, nej, det är inte vars och ens ensak att ta hand om sin egen välfärd. Det är inte vars och ens ansvar att se till att man får den sjukvård man behöver när man blir sjuk. Det är inte vars och ens ensak att se till att man har en bra arbetslöshetsförsäkring. Det är vårt gemensamma ansvar, vår gemensamma uppgift att se till att alla har en trygghet i vårt samhälle. Och det gör vi genom att bygga ett samhälle på solidaritet, på gemenskap och inte på att var och en tar hand om sig själv. Härligt! Men en fråga som kanske borde ha dominerat den här valrörelsen ännu mer, som är en ödesfråga, det är ju jobbfrågan. Mona, vi hade ungdomsarbetslösheten uppe här, men jag vill att ni tar de tydligaste argumenten för varför är det det här rödgröna alternativet som skapar jobben, som ser till att Sverige sätts i arbete. För alla här vet ju att ska vi ha en bra välfärd, allt det här som vi vill göra, ha bra universitet som ni har i den här stan, ha en välfärd som är riktigt toppklass, då måste vi sätta Sverige i arbete. Då kan vi inte ha en statsminister som säger att ungdomsarbetslösheten är en synvilla. Men vilka är de konkreta skillnaderna, Mona och Lars? Vad säger man nu när vi tar hem det här vid fikaborden de sista dagen? Det börjar här. Lars börjar.
Det är så här, när jag har varit ute och pratat mycket om välfärden och bekämpa barnfattigdomen och se till att alla har rätten till en värdig ålderdom och allt det som jag menar är välfärd, då brukar jag någonstans i bakhuvudet plötsligt höra Maud Olofsson. Det är en mycket obehaglig upplevelse, kan jag tala om. Hon sitter där bak och säger ungefär som hon brukar göra ibland, nämligen: den där Lars Ohly, säger hon, han har en sedelpress i källaren. Han tycks ha råd med allting. Jag blev lite förundrad över det. Jag blev så förundrad att jag faktiskt åkte ner i min källare och kollade. Därför att jag var lite förvånad över att hon hade varit där och tittat. Så jag kollade in i mitt källarförråd. Där låg det några gamla vinterkläder och lite böcker som vi inte hade fått plats med. Men inte fanns det någon sedelpress heller. Men vet ni vad vi har som gör att vi har råd att satsa på välfärden? Jo, vi har en politik för arbete. Det är så vi ska ha råd med att bygga Sverige starkt. Vi har alltså 407 000 arbetslösa idag och 42 000 lediga jobb. Det är denna regerings största misslyckande. Nu gäller det att investera i nya järnvägar som gör att vi kan transportera mer på mer miljövänligt sätt. Godstransporter och persontransporter, höghastighetståg. Bygg ut järnvägen så att vi kan få bort en del av biltrafiken och lastbilstrafiken och flygtrafiken. Se till att bygga nya energikällor, de förnybara: vindkraften, solenergin, biobränsleproduktionen, vågkraften. Se till att skapa jobb inom en sektor som måste växa också av klimatskäl. Se till att investera i välfärden. Det behövs fler undersköterskor i äldreomsorgen, fler sjuksköterskor i sjukvården, fler lärare i grundskolan, fler förskollärare och barnskötare inom förskolan. Vi har råd om vi ser till att satsa pengarna rätt och inte sänka skatten. Och se till att också utveckla utbildningen åt alla. För inte ens med en rödgrön regering så kommer alla att få jobb på en gång. Utan det behövs också en utbildning som ser till att varje människa får chansen att utbilda sig, fortbilda sig, vidareutbilda sig, så att man står rustad för den arbetsmarknad som skapas. Och så slutligen, vi måste se till att bygga bort bostadsbristen. Därför att nu finns det bostäder för de som har råd. De kan alltid köpa sig en lägenhet eller en villa om de har tillräckligt med pengar. Men för de 630 000 ungdomar som ska flytta hemifrån de närmaste 10 åren, byggs det nästan inga hyreslägenheter med rimliga hyror. Nu är det dags att sätta igång ett investeringsbidrag. Nu är det dags att sätta igång byggsektorn. Vi ska modernisera Sverige. Vi ska bygga bort bostadsbristen. Vi ska skaffa arbete åt alla. Larsson sa att han skulle börja. Han tog ju 17 hela programmet där. Han kom i gasen. Men jag kan ju berätta ändå lite till. Eftersom inte Larsson har sedelpress i källaren, och eftersom inte jag, Maria och Peter heller har någon sedelpress i källaren, hur har vi då fått råd till detta som Lars berättar? För vi har nämligen finansierat varenda krona av de satsningar som Lars nu pratade om. Då har vi gjort det på två sätt. Det ena är att vi redan i våras, genom att våga säga före valet att det finns en del skatter man måste höja. Vi som har inkomster över 40 000 i månaden, varför ska vi få skattesänkningar? De som tjänar 1 miljon om året, varför ska de få skattesänkningar? Vi höjer de skatterna. Vi höjer en del miljöskatter också för att få fram 12 miljarder kronor mer än regeringen till att lägga på skolan, vården och omsorgen. Det andra, det är nu växer det fram ett utrymme på ungefär 30 miljarder under nästa mandatperiod. Regeringen använder hälften av det, 15 miljarder, för att fortsätta sänka skatterna mest för de som redan har fått mest. Det säger vi nej till och använder det istället till exempel till att bekämpa det Björklund kallar flumskolan. Han tror att man bekämpar det genom att förbjuda kepsar och tvinga föräldrar att sitta i klassrummen. Vi har ett mycket bättre recept för hur kunskapen ska bli möjlig för alla. 6 000 fler lärare i skolan. Det är oändligt mycket bättre än det Björklund håller på med. Vi tar bort vårdnadsbidraget, eller vårda frisk man i hemmet, som jag fortfarande tycker är ett mycket bättre namn på det. Och istället tar vi fler förskollärare så att det blir mindre grupper på dagis. Vi satsar på högskolan, på forskningen. Alltså om ni har någon, typ någon som heter Reinfeldt eller Björklund eller Olofsson eller Hägglund, som en gång till säger
De har inga pengar, de bara lovar runt. Så ska ni veta det. Det är den som fortsätter sänka skatterna som låtsas att det finns en sedelpress någonstans nere under Rosenbad. Den som använder detta istället för att investera för att bygga Sverige starkt. Det är det rödgröna regeringsalternativet. Och jag kan inte vänta på att få sätta detta i sjön på riktigt efter valet den 19 september. Det är dags nu. Tack allihopa, jättehärliga applåder. Och vet ni vad, jag hörde en rödgrön politiker en gång som sa att det största hotet mot den svenska välfärden, det är ju inte den politiska högern, för den kan vi klara av att besegra. Det är ju att få ordning på högtalaranläggningen på våra torgmöten, och gör vi bara det, då kommer det gå vägen. Och det gjorde vi, och vi är ju så många, så att det här känns verkligen otroligt bra. Det här har varit ett helt fantastiskt möte. Och som jag förklarade tidigare, Maria var tvungen att gå lite tidigare. Peter har också med tåg någonstans. Vi hade hoppats att han skulle komma hit. Men eftersom vi gillar Peter så himla mycket, så dra en jättestor applåd för Peter Eriksson också. Så hälsar jag honom så jättevarmt från er. Men innan ni går ut och pratar med alla era vänner sista veckan, innan ni hjälper alla som har varit här nu, våra politiker som har pratat, att ta hem den här rödgröna valsegen på söndag. Så, nu kommer Peter, kolla här, inspringandes. Peter Eriksson är bland annat en envis golfare, så att han har lite kondis där. Det känns som att du har fått springa en stund, eller? Är det okej? Okay? Ja, det går bra, säger han. Här har vi Miljöpartiets språkrör Peter Eriksson, och med omedelbar verkan, Peter. Varsågod! En applåd! Jag hann inte hem till släktgården i Lammhult, men jag har ett viktigt budskap till alla smålänningar. Årets viktigaste valfråga till alla vi som är smålänningar innerst inne i själen. Det är: gör dig, nu har du chansen att bli oberoende. Befria dig från oket från elbolagen. Genom att vi efter valet, om vi får chansen, inför rätten att införa en, att få en nettomätare till elmätaren. Då kan du köpa ditt eget vindkraftverk och sätta upp på gården eller tomten eller bostaden, eller satsa på solceller, och så sätter du dig på en pall framför mätaren och tittar när den går baklänges, och så ser man så här: där fick Vattenfall en gång till varenda kilowattimme. Och slipper du betala både skatt och till kraftbolaget. Det är ingen dålig present med en rödgrön valseger. Tack ska ni ha. Strålande, Peter. Det var en helt fantastisk scen när han kommer springande genom folkhavet när ni applåderar åt honom. Det var fint välkomnande. Det här har varit ett helt underbart torgmöte. Tack för alla varma applåder. Men innan ni går så ska ni få med er en hälsning naturligtvis. Och jag tar privilegiet och säger det en gång till. En hälsning från Sveriges nästa och första kvinnliga statsminister, Mona Sahlin. Och nu applåderar ni så vi hörs över hela Sverige. Här är härligt. Timmar. 6 dagar, 5 timmar och 55 minuter kvar. Vi vill inte bara vinna valet, vi vill bilda en ny regering. Vi vill göra en ny politik för Sverige, vi vill bygga det på jämlikhetens grund.
Vi vet att det går att få fram jobb, tillväxt, uthållighet och miljökampen. Men då krävs det ett nytt innehåll i politiken. Vi kommer att kämpa för det varenda timme som är kvar fram till 8 på söndag. Men vi måste ha hjälp. Vi behöver hjälp av alla er. Att fortsätta övertyga människor, fortsätta föra samtal, knacka på dörrar. För det är inte som det såg ut lite på Reinfeldt igår, som om segern är där. Folket väljer, och det är först på söndag 8 som valet avgörs. Min gode vän Jens Stoltenberg i Norge, han vann valet med sin rödgröna regering. En marginal på 2000 röster. Valet är inte avgjort förrän 8 på söndag. Gå och rösta. Gå och rösta på rödgrönt. Övertyga alla vänner ni känner och gärna några ovänner också. Vi är inte så knusliga. Vi tar emot alla röster. Så viktigt är detta val. Hjälp till. Sverige behöver en ny regering. Jättemycket! Peter Eriksson som sprang och kom. Lars Ohly med sina glödande appeller. Och Sveriges nästa statsminister Mona Sahlin. Tack för ett underbart, härligt, rödgrönt torgmöte i Växjö. Ge järnet nu allihopa, så ses vi efter söndagen i ett rödgrönt Sverige. Nu jobbar vi. Tack för det här mötet.